Okej. En gammal, han är helt ny. Handbyggd av mig. Kropp i gran, hals i rosenträ. Sebrano tror jag det heter, något sånt. Rätta mig om jag har fel. Greppbrädan. Stratastall istället för trästall. Och det är Fendermensur 25,5 istället för en lite kortare som är på original. Pectrumskydd i mahogny som är vitlackat. Volym och ton. Stämskruvarna kommer ifrån en... det kan vara en Harmony tror jag. Eller en Silvertone, kommer inte ihåg. Lite tidsenliga. Open back tuners liksom. Låter så här. Som satt i en plastkåpa. Plastkåpan sprack, men jag satte in själva spolen i en mini humbucker-mick. Om man gillar strata-mickar så är den här är så djup, mycket, helt fantastiskt sound. Ja.